Weigel. Ut på Kilke. Här är ytor. Och där är 3-0. Gary Fitzgerald. Vilket lir. Och vilket avslut. Från kanadensaren. Och det är Kilke över till Fitzgerald. Och sen det där skottet håller ju högsta klass. Weigel, Andersson håller kvar. Weigel. Tillbaka till Andersson. Fitzgerald i mål! Fitzgerald gör 1-0. I spel 5-3 och det är bara 3 sekunder kvar på dubbelutvisningen när Björklöven tar ledningen med 1-0. Bengtsson får tje. Åh, mål! Fitzgerald är där, det är 2-0. Björklöven ökar på sin ledning och det är Fitzgerald igen för sitt andra mål i matchen. Med tanke på spelutvecklingen där ute på banan och det övertag som man har. Han går ju stenhårt på bortre stolpen och får träff på den där pucken. Det är Bengtsson som tar in den i zon. Det är Fortier som lägger över den och inte ens Gustafsson kan stå emot när det blir ett överspel över centrallinjen. Här ser vi hur han får den faktiskt. Och här Fitzgerald som tar skott i mål! Det där är beslutsamt. Gary Fitzgerald. Det är 1-1 i Umeå.